Yeah!
Graf Mutter und von dem Sektor. Rasmus. Adam Hansson. Yeah.
que esperas no olvides nunca. Come on.
Varning på nummer 16 i år, Helsingborg, Joel Översten. Thank you.
kan jag känna mig. Lite mycket folk här. Genom nummer 13, William Andersson Tunke. Thank you.
Johan är nog ute. Thank you.
öga till 6-13 genom nummer 40 Marcus Kopanicki. Lite, lite bara. Ja.
Och för det beslutet ni är 16 genom nummer 18, Jonathan Örneby.